Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets hus. Det var upplagt för en riktig hockeyfest med fullsatt Löfbergs arena när semifinal 7 av 7 skulle avgöras den 18 april. Tyvärr så lyckades Djurgården besegra Färjestad med 4-1 och gick därmed vidare till SM-final. Adik Axelsson, kan du börja med att sammanfatta den här serien mellan Färjestad och Djurgården? Ja, men det är två otroligt bra lag och det är små marginaler som avgör och vi kommer till slut till match 7. Det studsar lite rätt och vi vinner matchen idag. Du har haft en säsong med lite skador och så här, men i slutspelet så har du lyft en nivå. Krävs det här för att du ska tanna till? Nej, det gör det väl inte, men det är alltid kul när det buffas och bökas där ute, men äntligen måste jag säga har jag fått spela många matcher i följd och inte hit och dit och så att då man kommer in med i det lite lättare. Då spelar en lina här med Strandberg här, Sebastian Strandberg som kom från Pantern till den här säsongen. Ni har hetat varandra väl. Ja, men precis, och Bergfors också. Jag tycker vi kompletterar varandra bra och Basse är en otroligt smart center. Det är ofta centrarna som gör en kedja, så att all beröm till han är en fantastisk ishockeyspelare. Och sen så gör du samma sak som när du spelar i Färjestad någon gång och du gör de där små avgörande momenten. Ja, men så är det. Det är härligt när man får sådana där lägen och kommer där 2-1 i slutet. Och det är det jag är bra på. Inte få checka utan jag är bra när jag har pucken. Och sen berör du ju allihopa också som är med runt Färjestad, Djurgården, TV, allt. Ja, men så är det. Det är mycket känslor ute och hockey berör folk och varje gång jag kommer ut här blir jag utbuad. Så att, det är så det är. Det är ishockey, men det gäller att gilla läget bara. Men du vill hamna i det här mitt i den här grytan. Ja, men så är det. Och det är många som försöker buffas och få mig i balans. Men på något sätt så gör det mig bättre. Så att, jag trivs med det och det gick vägen den här gången. Ett mål, ett assist i den här matchen då och stänger väl den kan man säga. Ja, men lite så. Och sen är det ju Sebastian Strandberg som gör 3-1 målet och då kan man pusta ut lite eftersom det är så små marginaler i ishockey. Så att men vi steppade upp för kvällen. Dick, bäst när det gäller. Just nu, vi får se hur det blir sen. Gustav Rydahl, förlust här med 1-4. Vad säger du om matchen? Ja, jag vet inte. Alltså, vi har våra lägen att göra mål, men det vill sig inte. Linus Johansson borta, du byter lina lite och sådär, men det kändes bra från start. Ja, jag tycker vi spelar bra liksom. Vi spelar som vi ska, men ja, sen får de 1-1 och sen 2-1. Alltså, vi har ju skap i lägen, men de vill inte in. Ja, fruktansvärt tomt. Jag tycker vi har nog många bra läger för att vinna den här matchen, men ja, vet inte vad jag ska säga. Ni får 1-0 där att gå på, då känns det väl som att det är på väg åt rätt håll. Ja, vi får en drömstart såklart. Vi kan inte få bättre start, men tyvärr så räckte det inte. Har du någon förklaring till att Djurgården kommer in i matchen som han gör där i andra perioden lite mer? Nej, men de kvitterar ju i powerplay där och det är så de kommer in i matchen och ja. Jag vet inte vad jag ska säga, det är bara tomt. Själv gör du här final eller semifinalserien här så spelar du din bästa hockey. Det är väl en liten tröst nu då, men vad tänker du där? Nej, nu spelar det ingen roll känns som, men ja, försökte så gott jag kunde, men det räckte ju inte, tyvärr.
Ja, Marcus Svensson, du stod i alla matcher i den här semifinalserien. Vad säger du om serien? Vad ska jag säga egentligen? Det är svårt att summera så här tätt inpå. Man är ju jävligt besviken just nu. Jag tycker vi visar på en jäkla bra moral och hämtar upp ett 3-1 underläge i matcher. Jag tycker vi kommer ut. Vi gör en bra match här idag. Vad ska jag säga? Jag vet inte. Jag tycker, för min del tycker jag deras tredje mål tycker jag ska ta idag. Jag ska kunna läsa den bättre, det överspelet där. Annars så, jag vet inte. Jag tycker vi gör en jättebra match. Idag tycker jag vi skapar bra målchanser, framförallt här i tredje. Reideborn kommer upp bra där. Alltså det känns jäkligt surt. Jag tyckte vi hade momentum inför den här matchen efter de här två raka segrarna här, så att ja, det känns surt. Och få första målet här också då kändes det ju som att det var på väg åt rätt håll. Ja, precis. Jag tycker vi kommer ut jättebra. Så det är surt. Sen när Djurgården tar över lite och får ledningsmål där, då blir det ju att de spelar på vändningar där och får en spelvändning där på det målet du nämner där. Ja, precis. Jag vet inte, man är ganska tom nu. Det är svårt att liksom... Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker det var en fantastisk inramning här idag. Det är surt. Även om det känns som det gör nu så går det fler tåg. Man får ju ta och se till och liksom noggrant analysera det här. Titta på vad man har gjort bra, vad man kunde gjort bättre. Vrida och vända på det och se till att lära sig utav det här och komma tillbaka starkare. Ja, Johan Pennerborn här, förlust med 1-4 och ni kommer ju tillbaka i den här serien, men det räckte inte riktigt hela vägen fram. Nej, där är vi just nu och jag tycker vi gör en bra match på hemmaplan. Vi tar kommando i den, vi tar kommando målmässigt. Sen gör de 1-1 i andra perioden, vi har precis bränt ett jätteläge till 2-0 i vårt eget powerplay. Då. Går det till 7 matcher och är 3-3, då är det klart att det står 1-1 på tavlan efter 2 också. Så är det små marginaler som gör att det tippar till Djurgårdens fördel. Vi försöker spela oss ur egen zon och den fastnar och de gör 2-1 på det. Efter det tycker jag vi skapar bra tryck. Bra, mycket kvalitativa målchanser, dock utan att göra mål. Och det är så jag ser på det. Det har varit ett underhållande slutspel får man säga. Men ni låg under med 3-1 här och var i princip uträknade och kom tillbaka och i princip körde över Djurgården 2 matcher här. Hur kändes stämningen i laget inför den här matchen? Nej, men den är som alltid egentligen som vi har haft under den här perioden på 2 år. Att vi har en god stämning, vi har en god arbetsmiljö. Och ja, det var balanserat och precis som det egentligen är inför varje match. Så att, ja, det är jobbigt. Vi var fast beslutsamma om att spela final här på söndag. Men där är vi och i samma andetag så får vi passa på att liksom gratulera Djurgården till finalplatsen. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus.